Jonas, vad händer idag? Ja, vad händer idag? Nytt vatten. Lång grusväg, dålig grusväg. Jävligt bra ramp. Konstigt. Men det ska finnas stor gädda i den här sjön också. Frågan är bara om vi kan lyckas. Jag ser det jätteklart vatten. Men just nu är den ganska tom. Eftersom vi har haft så dåligt. Men vi får se. Vad gör du för något, Linus? Försöker fiska gädda, men det går trögt. Men nu har vi första kontakten i alla fall. Det är svårt här uppe. Vi vet inte riktigt hur vi ska fiska. Utan det är mer på chans och vi får lyssna på ortsbor som aldrig fiskar gädda egentligen. De säger att det finns gädda överallt. Men ja, vi vill ju åt de stora, inte de här små. Nu ska vi se vad vi får upp här också. Skapligt otippat ändå. Så där i alla fall. Första för dagen och ja, det är en klicker. Jag ska få gå hem. Nummer 54 för resan i alla fall. Det var skönt. Jag behövde den i alla fall. Ja, och satt nummer 2 då. Jonas såg ett stim med kilos borrar. Jag satte på en 10 cm Westin Swim. Men då klippte den gädda. Ändå. Så där då. Lite större i alla fall, men inte de vi är ute efter. Men de kanske står där inne. Det är lite varmare vatten. Kolla den här buken alltså. Jävla sak. Ska vi simma hem? Vad hände, grabbar? Fick precis ett dubbelhugg. Jonas släppte vid båtkanten, men jag har en liten här. Och vi har sett mycket. Vi kom in här nu efter vi varit inne i en mindre sjö genom kanalen tillbaka. Så ser vi lite fisk här. Så liten. Så den är ganska ljus på ryggen, eller? Får lite snurr. Snyggt. Kul. Ja. Ja, då har vi bytt vatten återigen. Ja. Det har blivit en vana nu. Trälla i och trälla upp. Men nu ska vi ner i en en älv. Ja. Och fiska lite bakvatten och det blir som ett större bakvatten som vi ska testa i alla fall. Där vi ligger just nu har vi fiskade vi i början av veckan och hade ändå 14 fisk och de var tjocka och lekskadade. Så här tror vi att fisken är färdlekt. Så därför har vi valt att lägga tiden här idag i alla fall. Så får vi se hur det går. Vi hoppas att vi kanske får lite mängd fiske på okej fiska liksom. Vi har haft det jävligt trögt. Våren kom väldigt sent upp hit. Och vi hade redan bokat veckan liksom och tagit semester och sådär. Så att det var att baka upp liksom och vi kämpar bra ändå tycker jag. Det gör vi. Vi fiskar mycket och har roligt har vi i alla fall. Och det är väl huvudsaken. Precis.
Så nu tycker jag att vi tar forsen neråt och hoppas att vi kommer ner levande. Ja, så det ska bli spännande. Ja, faktiskt. Nu kör vi. Hände precis, Linus? Ja, vi hittade lite aktiv fisk när vi gick in i det här området. Jag tror att det är småharrar som står här i gräset. Och då trodde vi att det skulle vara hett. Vi har ett större område innanför. Gick inåt, men hittade ingen aktiv fisk alls. Gick ut, första kastet, boom, som danskarna hade sagt. First cast, boom. En argsint liten fisk. En 87, typ en av mina största den här resan, är lika lång som min andra hade, också en 87. Så roligt med lite bättre fisk i alla fall. Den ska få simma hem. Det har varit kaos. Jag kastar ut en bulltis med offsetkrok. Får ett hugg på en ganska okej fisk. Missar den. Och jag gör som man gör hemma, tänkte jag säga. Jag svär lite och vänder mig om. Och de skriker, den är på igen! Och den missar. Jag släpper ner jiggen bara lite grann och han hugger igen. Och efter lite kaos så ligger han i hoven. Tack så mycket, André. Åh, det kan vara skönt. Lite tur som de säger. Vi har haft väldigt mycket stolp ut. Vi har haft mycket fisk på. Mycket, alltså 80-90 fiskar som har huggt. Och de tar inte ordentligt. Men den här, han ville ha. Åh, vi gör den. Bra. Det som hände var att jag har haft en jävla massa kontakter hela dagen. Men jag har inte fått upp någon än. Och klockan är, vad är klockan? Fyra. Vad kan jag haft? 10-15 ja. Kontakter ja. Ungefär. Och de har släppt vid båten, så nu hade vi 90 fisk till vid båten. Som släppte precis framför oven. Så det är jävligt surt. Han tog en meter ifrån båten. Det är varmt och det är sol och det är 25 grader. Och det... Så där hörni, då avbryter vi en stund och åker hem och handlar lite mat och vilar några timmar. För att vi har hittat lite fisk, men de tar inte ordentligt. De är på smäll på betorna, så vi tror att när det börjar skymma sen i natt så tror jag att det kommer vara de hetaste timmarna. Så, att, så vi drar hem, vilar en stund och sen är vi snart tillbaka. When we wake. Birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are fine. Så där, nu är vi tillbaka igen. Vi har sovit ett par timmar. Vad skönt. Vi har inte sovit mycket på den här resan. Men nu ska vi i alla fall testa på att köra ett helt nattpass. Så nu, vad är klockan nu? 11. 11 ungefär. Och vi kör väl fram till 8-9 imorgon bitti och ser lite hur det går. Så får vi se efter det vad vi gör. Så vad ska vi göra då i alla fall? Men vi får se vad som händer i natt. Så där då. Vi kom väl hit för ungefär, vad kan vi ha fiskat? 10 minuter. Och jag har haft 4 hugg på den här
bullfika med offset krok i gräset. Men de har inte velat fastnat, men nu satt han. Skönt. Jag vet att han är igång nu. Så nu släpper vi taken här och tar en stor tycker jag. Åh, fan vad skönt. Gött. Ändå skönt att vi får fisk alltså. Ja. Nu är det inte de här vill ha men. Snyggt puffla. Vet du vad de ska tas? En bullfika. Det var inte många kast efter Linus. Fick en liten här. Bullfika vet du. Sitter ordentligt. Bör till en Big Bandit. 2-3 kast. Den här lilla. Snyggt. Kul. Bra jobbat. Tack. Fan, det kändes bättre. Alltså jävla vad hårt den högg alltså. Nu satt den i alla fall, nu fastnar den. Fan vad snabbt av hoven. Aldrig gömma. Men de är alldeles för små. Det är så jävligt tråkigt. Det var inte de här vi kom hit för. Men det är fisk i alla fall. Men snyggt. En liten. Han är så jävla liten. Men det är fan så jävla bra nu. Gött. Äntligen. Jag kände bara att det var ett bet. Så blev jag 2. Och släppte. Då satt han. Ett monster. Det är ett monster. Håll i det grabbar. Nu kommer ögonblicket. Som vi alla har väntat på. Det här. Och därför vi åkte till Norrland. Åh oh, jävlar! Ser ni? Vilken gädda. Ser ni skadan? Oj, det är... Ser ut som en braxätare. Aldrig sett en större. Sluta gripa, han är så jävla tung. Där måste du komma in på så att... Hur är man? Vänta här nu, ska vi se. Helt jävla skakig alltså. Är ni med? Ja, vi är med. Oj. Men kolla nacken. Ja, där, alltså. Kolla nacken. Aj för fan som är stortå. Du har kämpat länge för den där. Fy fan. Ja, det har varit så många hugg med så lite fisk upp alltså. Jag har bara följt och tagit vid båten och släppt vid båten och där, klockan har blivit vid 2:30 ungefär och det börjar bli lite kyligt. Och passar inte bättre då än att prata om lite kläder. Den här Bollman Fishing från Pinewood har vi kört med nu ett tag. Och de är sjukt sköna. 12 000 i vattenmembran. Och ja, vad kan man säga mer? Sjukt snygga. Tejpade sömmar. Magnet här vid, så att det inte är i vägen när man fiskar. Så att jag tycker att ni ska spana in de här. Jag lägger en länk i beskrivningen. Ja, så kika på dem. En dag först. Ja, han slår till betet alltså. Han är jätteliten. Fan, det här måste vara en abborre typ alltså.
Vad händer Jonas? Jag kom in i en liten mår till älven. Mycket näckrosor. Och jag har nog tappat 390 fiskar idag. Eller igår och idag. Så tog jag ett litet fjomkast bara. Så kom den här lilla och tog jag ytan. Du missade precis en 90 fisk. En meter, två meter fram vid båten. Håller han så där, ser han stor ut. Snyggt. Sådär då. Vi fortsatte en till bit i älven och då kom den här på den stora bullfish i, vad heter färgen? Glitterpike? Nej. Nej, motoroilpike eller något sånt där. Ja, roligt. Men vi behöver dem lite större behöver vi. Men fisk i alla fall, vi ska inte klaga. Så där hörni, då sitter jag i båten utanför Umeå Center där vi har bott alla dagar. Men nattens fiskepass gick väl så där. Som ni har sett, mycket smått. Hade mycket kontakter, men de stora verkar som bortblåsta. Vi hade ju kontakt med de stora fiskarna, eller 90 fiskar i alla fall på dagen. Så tänkte vi att vi åker hem och sover och vilar lite och sen åker vi ta dem på kvällen. När de kanske är lite mer aktiva, men nej, de stora lyste med sin frånvaro tyvärr. Men ja, det har varit ett litet tråkigt avslut på natten. Jag började med jättedåligt och fick kräkas, så att det var därför vi fick göra ett avslut här. Men ja, sånt är livet ibland när man är ute på sjön hela dagarna, mycket sol, äter dåligt, dricker dåligt. Så har väl mig själv att skylla egentligen. Men ja, så har ni tyckt om det här sett, glöm inte tumma upp klippet och prenumerera på YouTube-kanalen. Så ses vi i nästa film. Let's fish!